Hallå, hallå! Välkomna tillbaka till kanalen. Idag skulle Anders varit med egentligen, men han blev lite sjuk. Men då har jag med mig en grym hop-in. Perra ska vara med idag. Han är mickad. Så då ska vi se om han flåsar mer än vad jag gör. Idag är vi på Stenungsund. Jag minns inte riktigt. Jag har inte heller haft orken att kolla om jag har uppdaterat banan på kanalen. Men om jag inte har gjort det så kommer det en uppdatering här, för de har gjort om några hål på den i alla fall. Men vi har kört inte så mycket mer om det, utan vi kör igång på hål 1. Jag kommer köra enligt appen hela tiden. Det finns ingen hålkarta här direkt. Hål 1 är 106 meter. Par 3. Så vi kör igång. Jag börjar. Häng med på den. Jag provar en vandal här. Sorkdödare. Nordens högsta, eller? Gött. Jag kör en putt härifrån. Oops. Apropå för dit då. Herra kastar för ett par. Snyggt. Hål 2. 90 meter nedför i den här svackan. Gata och parkering på andra sidan, men jag tror inte vi kommer så långt. Vi brukar studsa mellan bergväggarna som ett flippespel. Men vi kör. Jag kör en putt här. Det har jag aldrig gjort innan faktiskt, men vi testar på det. Det var ganska bra faktiskt. Två trän du precis har bränt nu då. Här du, ja. Ajaj. Ah. Par i alla fall. Så, då är vi på hål 3. 75 meter, par 3. Och vi kör på den. Det är inget att hålla på. Känner gott. Så.
Hål 4. Det står 97 i appen. På lappen står det 78. Jag tror närmare att det blir 78 faktiskt. Men det är inte så mycket ord om. Vi ska ju ändå fram. Så vi kör på 78. Det känns bättre. Känns bättre. Så jag kör en putter. Aj då. Aj, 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 aj. Åh, hej. Hål 3, eller nu säger jag hel. 5. Nu är vi på hål 5. Och par 3, 55 meter, ett öhål. Två mandron som vi måste igenom och landa på ön. Jag tar stillastående med en putter. Det är lite motvind, men vi får väl se hur det går. Jag gick utanför, så där är en OB. Då är det en droppzon på mig. Kommer inte ens igenom. En droppzon på perra med. Ja, fast det är nog, nej, det var ingen droppzon, för här är OB-linjen. Så det var ingen droppzon. Det är det, ja. Jag måste fortfarande gå igenom den här OB-kru. Ja. Jag har ju ingen droppzon på perra här, utan han hamnar ju ganska bra. Nu ska se. Och innanför. Här är min parputt nu då, i och med att jag gick OB. Aj, aj, aj. Ah, nära. En buggy. Två buggy. Buggy, buggy. Hål 6. 75 meter par 3. Enligt appen. Spännande hål. Ett mando där också. Jag är fortfarande boxowner av någon konstig anledning. Men vi kör. Vi tar en fuse här. En liten nätt högdisk förhoppningsvis. Fast den gick vänster. Ja. Till och med träffar den tavlan på mandot. Ja, det tar nog ut lite. Hej. Lite skogsmulle. Åh, tjena. Här blir ett perfekt mackokast. Genom de stora björkarna. Om man inte tappar den. Vi flyttar fram 4 meter. Vi kör mackon igen. Fast backhand. Farra puttar för birdie. Ja, fast jag kan inte putta så.
Och jag puttar för buggy. Bra! Dubbelbuggy för mig och par på perra. Par, ja. Ja. Då kör vi hål 7, 123 meter, par 3. Det är lite orättvist tycker jag, för det borde vara en par 5 för mig. Perra vet jag inte vad han tycker. Han gick precis om mig, så han är ju box owner. Se det, ja. Men ja, det är bara att kötta på. Hej då. Jag provar en Essence här igen. Säkert in i buskarna på vänster sida. Ja, utnyttjar banans breddar. Ja. Aj, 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 aj. Jag tar en putt härifrån, så får vi se. Lite hög. Den landar ganska bra. Bra, Perra. Så ja. Bra, Perra. Så. Då har vi kommit till hål 8, snart halvvägs. 115 meter par 4. Fram till berget där den andra snubben står där. Och sen ska vi rakt upp till höger. Det är ett mando på höger sida där också som vi gärna vill komma till vänster om. Mycket höger och vänster idag. Men vi ska komma rakt fram i alla fall. Vi provar. Jag kör en Essence här som brukligt. Ah! Inte jättebra, men har en liten lucka där. Den la sig. Ah, stanna, stanna, stanna. Den blir nog bra. Snyggt, Perra. Oh, ja. Buggy för mig. Par då, ja. Par. Rackare. Hål 9 har vi kommit till. 78 meter, par 3. Det här hålet är ju lite roligt och lurigt. Det är inte svårt att komma fram egentligen, men baksidan av korgen där vill man inte hamna. Så, men vi kör. Perra i boxzoner igen, för han ska visa vägen. Vad sa du, 78 enligt appen? Ja. Jag säger 62. Så
62 säger denna. Ja, det känns ju mer som 62 än 78. Ja, 61,9, 62. Ja. Oh, helt och hållet meningen också. Okej, jag kör en putt då. Ja, du ser var jag ligger någonstans. Ja, se var du ligger. Åh, tur att den inte får gå vidare, eller? Jag tror Perra klarar detta. Jag tror inte Perra. Nej. Han kan ju inte detta, det är det som är grejen. Kör du? Gummen därifrån också. Största missen idag kommer nu. En birdie. Mm-hmm. Hål nummer 10. 180 meter. Jag tror det är det längsta. Par 4. 180 meter som sagt. Och helt plötsligt så blir jag box owner. Och det här blir ett lurigt hål. Men vi kör en diamond på detta hålet. Jag kör Perra på denna. Jag kör en Essence på denna. Och man kastar högt. Väldigt högt igen. Ja, det ligger öppet. Ja, det är ju... Han kör den rätt in i skogen. Jag får kasta ut här så får vi se. Så, då tar vi kast nummer 3. Fairway i alla fall. Bara hamna djupt in i skogen. Oh ja. Mhm. Ja. Bra kast. Ja, men åk hjärta. Nära. Gitt. Bra. Bra, vet du fan. Hål 11, 100 meter exakt enligt appen. 115 enligt tavlan, men vi kör på appen. Det låter roligare. Par 4. Ja, jag är boxowner. Det gick inte jättebra för Perra sist på förra hålet. Nej. Men vi kör. Jag trodde den skulle gå emellan där. Jag tappade den. Ja, vi testar en Explorer här då. Känner igen det trädet? Ja. Oh, herregud. Fairway i alla fall. Ja. Oh. Kan ha blivit bra. Åh,
Herregud. Nej, vad snett. Och fick jag då. Då kör vi hål 12. 86 meter par 3. Ja, inte så mycket ord om. Vad tycker ni om Perras prestation hittills? Skriv en kommentar. Och så får vi se vad han svarar. Jag kör en konvikt. Rätt i trätt. Är du där? Det beror på vad släpparna på livet. Precis. Men, hellre där än i trät. Ja. Så är det. Tack för det här påpekandet. Jag måste säga någonting. Jag kommer få grymt taskiga kommentarer. Det tror inte jag. Vi provar en macko för att försöka komma runt här. Hyfsat bra faktiskt. Stanna. Nej. Jag kan ju inte putta, så det är ju ingenting att gnya. Ja. Det är så lös. Hål 13 är vi på nu, 101 meter enligt appen. Ganska rakt, fint litet hål måste jag säga. Slutta lite ner för där borta. Brukar gå bra. Par 3. Vi kör. Brukar gå bra. Jag ser bara träd idag kanske. Och vi kör den stabila Essence. Ja, ganska nöjd. Ja, det skulle vara. Provar oss en kompass här. Ja, det vill jag göra. Kanske inte så smart att göra så nu. Lite kärlek från de träden där. Mm-hmm. Kan man säga. En par. En buggy. Hål 14, par 3, 78 meter enligt appen. 95 meter enligt tavlan. Trevligt hål, om det går som det ska. Vilket det nästan aldrig gör. Essence. Behöver inte fler diskar än egentligen. Nej. Åh, herregud.
Här rullar vi. Per är en riktig naturmänniska. Han utnyttjar hela banan. Är det hur? Som sagt. Jag vill inte gärna missa någonting av banan. Så. Herregud. 1, 2. Det kastar 3 redan, vet du. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt, ja. Och där ligger jag. Ja, vad gött. Det var ändå öppet här. Det var ju tur. Mm, roligt. Kul att du gläds åt mig. Ja då. Snyggt. Lite snett, annars var linjen bra. Ingen som har förtroende här alls. Snyggt. Hål 15, 68 meter par 3, lätt uppför. Jag har ju en tendens att alltid överkasta åt höger. Vandalen har visat sig ganska bra. Om jag får lite kraft i den så går den bra. Och då borde den gå bra på detta hålet. Jag ångrar mig. Ja, den är inte hög allvar. Nej. Ja, jag provar en fuse. Vill inte riktigt lika mycket i vänster då. Ah. Ingen balans i kroppen alls. Oh. Herregud. Fastnar den i träet eller? Jag vet inte. Ah. Vad säger du på det? Ja, det går uppe. Där uppe ligger parastisk. Jajamän. Vad gör vi åt det, Perra? Ja, du. Och peta ner den. Ja, det får man göra. Det är svårt att ta sig upp. Ja, du. Stenar i vägen också. Hål 16, 84 meter. Över vägen. OB längs diket. Där brukar jag ju alltid hamna. Då har jag inte kört Diamond. Så det gör vi nu. Högerdisk. Medvind. Åh! Jag hade ju lite otur i OB där. Den ska jag kunna träffa. Och jag hade ju turen att träffa ett träd.
Sätter vi en birdie nu? Det hade varit grymt. Synd. Bra, Perra. Tackar. Par i alla fall. Ja, om man ändå kunde säga det. Hål 17, 119 meter. Par 3. Ganska rakt. Men det hjälper ju inte, för det är ju en del träd i vägen och så blåser det. Men vi pangar på med en Essence. Konstigt. Lite för mycket hajser på den, ja. Ja, vi provar en Fuse. Den har ju gått så jävla bra idag. Riktigt bra kast. Helt plötsligt. Jag har ju sagt till Perra att han ska gå med på lite tävlingar, typ Revolution Race och så. Men han säger att han är inte bra nog. Vad tycker ni? Det är klart att han ska vara med. Skriv en kommentar, hälsa till honom, säg att han ska vara med. Perra. Och den blev kort givetvis. Som sagt. Det är helt otroligt dåligt. Ja, bra försök. Och låg. Snyggt, Perra. Hål 18. 151 meter enligt appen. Par 4. Dubbelmando där framme vid träden. Jävla obehagligt med bilar i plötsligt. Men vi kör. Medvind. En Essence. Vad konstigt. Sväng då. Så ja. Ja, vi provar Fusion igen. Det gick bra sist. Det gick bra nu också. Snyggt. Bra. Det var dåligt. Ja, kast nummer 3. Framspel. Tackar vi för. Gött är det. Ja. Par. Finale. Så. Då har vi spelat 18 hål i Stenungsund. Liten uppdaterad variant. Himla trevlig bana tycker jag. Fint väder blev det med, även om det har regnat hela veckan. Tyckte du på det? Ja, mycket träd. Höll mig åtminstone under för 20 där, så det är bra. Det är strålande. Men det är som sagt, du är nog rädd för träna, för öppna fält kastar du jävligt bra. Ja.
Vi avslutade med plus 8 plus 16. Skålkortet kommer här. Jag lyckades i alla fall få in en birdie. Och det är ju positivt. Sen har jag hört att de ska bygga om den här banan ytterligare med två hål. Så då får det ju snart bli en uppdatering igen på den. Men vad tycker ni? Visst ska Perra vara med och tävla? Typ Revolution Race eller någon sån lättare grejer. Lättare i sådana fall. Ja. Men låt han gå med. Pusha han nu. Han vill. Men tack för idag. Och vi syns på en bana nära dig. Hej. Ha det gött.